Idag kommer ett skepp levererat med guldkuvert till Askim som ligger längs Göteborgs kust. Jag är redo att styra skeppet mot några av våra vinnare för att leverera glada nyheter. Och våra vinnare är redo, det får vi se nu. Ny vinnare i Postkodlotteriet den här veckan, så grattis Olle och Staffan. Grattis, hur känns det här? Ja, det är bara roligt. Vad drömmer du om att få göra för en liten vinst? Jag tror att vi vill åka ut och resa. Till speciellt ställe? Nej, solen blir jättebra. Ja, härligt. Ja. Underbart. Ska jag hålla dig på halsen lite längre till eller vill du veta? Nej, jag drar gärna. Du drar. Varsågod. Oj, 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 28 267 kronor. Jag tackar, ja. Hur känns det? Underbart. Så, varsågod, dra. 28 267 kronor! Och så lika mycket till. Drygt 56 000 kronor. Det är inte dåligt. Nej, grattis! Tack så mycket, tack. Kul! Det var roligt. Och gå första tankarna. Ja, vem känner sig som sockerdricka i armarna och blodårarna? Mats, du är också en vinnare idag för du har också lotter och du har fyra lotter. Oj, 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 oj. Om jag snabbräknar i huvudet nu så blir det ungefär 113 000 kronor. Grattis Mats! Tack så mycket. Stort, stort grattis. Nu ska jag öppna vidare och överraska några fler av er gärna. Tack, tack. Hej, hej. Jag har ju hört nu att ni älskar längdåkning lika mycket som jag gör. Så jag tänkte att jag skulle bjuda på en snabbkurs. Ja, tack gärna. Ja. Jag får göra besviken, för det är inte det det handlar om. Utan ni har ju vunnit Postkodlotteriet. Det är där vi har. Rita, du har ju en lott. Ska vi börja med dig? Ja. Ja. 28 267 kronor! Grattis! Oj, oj, oj. Ja. Håkan, nu är det din tur. Varsågod och dra. Wow! 28 267! Samma! Samma! Vi kör på, det är ju några stycken. Nu är det bara en kvar. Håkan, på dina lotter så vinner du totalt 395 738 kronor. Grattis! Underbart, jättehärligt. Jättehärligt. Nu ska vi göra roliga saker med barn och barnbarn. Wow! Vilka härliga vinnare i Askim. Vi har även den här veckan en vinnare av en Volkswagen ID4 elbil. Värde 566 399 kronor. Tyvärr var inte vinnarna hemma, men jag ska naturligtvis se till att bilen levereras på bästa sätt.